gått en minut och vi har inte börjat än. Jo, men det är live. Nej, vi kan inte ha det här. Rullar det? Nu. Rullar det? Okej, nu rullar det! Och nu rullar vi ut den. Oj, oj, oj. Oj, hej hello. Och välkomna ska ni vara till Synkat podcast. Det är torsdag morgon 06.00. Om ni lyssnar precis när det släpps. Men nu fick jag in det tidigt så ni vet, om ni inte vet, så är det då det släpps. Vi som gör den här podden, det är kända YouTubern, känd för den breda populasen barn och ungdomar. Martin Boom. Hej, här är jag. Och så har vi mig också. Mannen som gav kebabtallriken ett ansikte. Okej. Gloten. Eller Josef. Mm. Och du heter Matte. Och det här är Synkat podcast. Så är det. En podcast som egentligen inte handlar om någonting. Innan jag går vidare här så vill jag ju bara säga att du ljög det första du gjorde de två första minuterna eftersom att podden släpps 06.30 och inte 06.00. Sa jag 00? Ja, jag tänkte 06.30 faktiskt. Men vi kan byta till 00 om du vill. Ja, det får ni där hemma. Ja. Ja. Ni kan ju skriva en kommentar. Börja redan där. Ni kan skriva en kommentar om när vill ni att det ska släppas? För vi bara tog 06.30 för vi tänkte att okej. Ja, men det är en lagom tid. Då är det så här, då klaffar man morgonpendlarna till jobbet som behöver den. Behöver den? Behöver. Jag måste ha synkat podcast. Alla ni där ute som behöver en podcast för att gå vidare med dem. Ja, nej, men synkat podcast. Jag tänkte säga att vad den här podden handlar om egentligen. Det är ju folk som frågar det. Eller jag har fått en fråga den här helgen i alla fall. Mm. För att jag träffade mina föräldrar i fredags. Det är måndag nu när vi spelar in det här, så det är efter helgen. Så ni vet att jag ljuger inte, fast det vet ni inte. För jag skulle gärna kunna säga att det bara är måndag, fast det där. Men i fredags träffade jag min familj och då bara, kul att jag har startat podd. Men vad är liksom ämnet? Vad handlar det om? Alltså, handlar inte om någonting. Nej, precis. Det är svårt att förklara. Ja, det handlar om oss. Alltså jag tror att folk är, man är ju väldigt van vid att poddar kanske är rätt nischade. Ja. De flesta poddarna som är kändare poddar har ju någon form av nisch. Det finns ju liksom sådana som läser upp stories eller sådana som handlar om alltså så här brott och sånt och mord och skit, och andra handlar om vad heter det, så här teorier. Vad har konspirationsteorier? Jag höll på att säga konfiskeringsteorier heter det. Men ja, många poddar är nischade. Den här podden är inte nischad. Det är vi som sitter i en soffa. Vi försöker att bjuda på underhållning. Dra någon story. Säg något roligt skämt. Och liksom så här, eller roligt skämt. Nu tar jag. Säg något skämt. Skämt. Ja. Så välkomna till avsnitt 2. Ja. Det var, fick en rolig kommentar tror jag av Reezy var det som skrev. Jaha. Så här, shout out till Reezy. Ja. Som liksom så här. Lyssna på avsnitt 1 av Synkad podcast. De pratar om avsnitt 0 av Synkad podcast. Va? Okej. Okay. Ja, nu ska jag börja från början. Det här hände i förra avsnittet. Ja, men vadå? Du bara scrollar man längst ner så ser man att det är avsnitt 0. Ja. Eller ska vi ändra oss nu så att avsnitt 0 blir avsnitt 1, avsnitt 1 blir avsnitt 2 och det här blir avsnitt 3? Så vi har inget avsnitt 2? Skit. Jo, vi flyttar fram allting. Men, ja, men då blir det ju fel. Ja, det är inget, vi säger aldrig att det är avsnitt 2 någon gång. Nej, vi bara, det här avsnitt, välkomna till avsnitt 3. Folk bara, vad fan har jag missat? Vi kanske borde bara så här säga att det inte är, alltså vilket avsnitt det är. Utan vi säger, välkommen till ett nytt avsnitt. Och sen så är det här tydligen avsnitt 69 som vi lägger upp nu. Liksom. Ah, och så hoppar vi fram och tillbaka. Så kan vi göra. Vi kan bara folk asförvirrade när de vi kan sätta oss här, byta kläder och spela in 7 avsnitt. Och så bara släppa ut, så här tar vi några random siffror. Liksom. Det första vi tar är den nästa vecka. Och sen det nästa får bli så här i jul. Ja, fy fan vad förvirrande. Ja. Alltså, nästa avsnitt vi spelar in bara, välkomna till det 1000:e avsnittet av Synkat podcast. Aj, skönt att ni har varit med så länge. Ja, det är fint. Stort tack som vanligt till att ni lyssnar på podden, den här jävla skitpodden. Alltså det kommer bara gå ut för här nu, så vi peakade med avsnitt 0. Alltså ja. Innan vi ens gjorde första avsnittet så peakade vi. Mm. Och vi vill tacka alla er som har varit med. Sen, alltså sen toppen. Och ratat 5 stjärnor. Jag tror vi var nere på 4,9 nu. Så det är någon jävel som hatar oss där ute. Ja. Men det är okej. Det är okej. Men det är okej att inte tycka om det vi gör. Och nu finns vi också på Apple podcast appen tydligen. Jag hade lagt till den här podden, men sen så hade jag inte klickat så här apply.
Så, spara. Ja, det var sparat som ett utkast, men nu finns den överallt. Så vill du lyssna, lyssna vart du vill. Vill du titta, titta bara på YouTube, för det är bara där vi finns. Okej, nu har vi fått det igenom. Vad fan har du gjort i helgen? Jag har hängt med dig i helgen. Oh, så. Det är väl det enda jag har gjort i stort sett. Det är väl inte alls det enda du har gjort? Vi hängde ju här på torsdagen. Det är väl inte helg? Nej. Jag gick på helg på onsdag kväll där, för jag hade ingenting i plugget. Så det var helg i torsdags, då var vi här och myste. Men i helgen så har jag varit på Kalais. Mm. Barnkalas. Och det har du med varit. Ja. Jag vet inte vad man kan dra för stories därifrån. Alltså så här, vi färgade håret rosa ihop, du och jag. Mm. Anna sprayfärgade. Vill du förklara vad kalaset handlar? Det låter konstigt om vi säger att vi bara gick på barnkalas. Barnkalas. Vi hittade ett barnkalas som var igång. Det kändes ju kul, va? Min sambo Olivia fyllde år förra veckan. Och nej, förra veckan. Jo, nej, i september någon gång. Hade ordnat ett kalas helt enkelt med tema barnkalas. Mm. För en hejdundrans massa folk, typ 30 pers. Men det skulle inte ha kommit så många först, va? Eller alltså... Nej, jag var typ 20 först, eller typ 25. Ja. Och Liva bara, det känns inte som att någon kommer. Och jag bara, det är skitmycket folk. Och hon bara, ja, men jag bjuder in några från plugget också. Så blev det ännu fler liksom. Mm. Och så typ Hult ramlade in, han skulle inte kommit egentligen. Nej. Och då var några fler som ringde dagen innan. Och så här, hej, sorry att vi inte har sagt någonting, men vi kommer imorgon, ses. Ja. Så okej, nice. Classic. Ja, så... Det var barnkalas, det var roligt. Jag var utklädd till Batman. Jag vet inte om vi... vår producent Albin Hult. Jag kan skicka en bild till honom. Får vi se om han orkar lägga in den här i mitten av skärmen på YouTube. Kan vi se hur vi såg ut. Kan han lägga in en bild på sig själv också kanske. Hur snygg han var. Ja, kan du få se lite hur våran kväll var där. Ja. Hult, jag skulle också vilja att du lägger till varje gång vi säger shoutout till någon att det kommer upp en stor text där det står shoutout på. Vi shoutoutar Reese. Hult kommer säga upp sig. Nej, två edits för mycket, skit i. Nej, men det var trevligt, men det, ja, alltså du var utklädd till Batman. Ja. Jag var utklädd till Spider-Man. Och sen tog det ju slut där liksom, vad gjorde vi? Ja, alltså det var typ av massa med lekar och skit. Mm. Det var ju du som höll i lekarna. Ja, men inte med flit. Eller alltså, det var så här, jag var ju med och planerade lite grann och så. Ofrivillig lekledare. Ja, det blev så. För Olivia kom till mig typ så här bara, du får hålla den här. Ja, vadå? Nej, jag vill inte. Okej. Okay. Eller jag vågar inte. Eller så var det typ att hon tyckte att jag skulle... Alltså, Så jag klätt upp på någon stol där. Och bara, nu ska vi leka! och fick... förklara hur allting fungerar. Sen så, ja. Ja, men det var kul lekar. Alltså, ja. Vi körde Bottle Flip Challenge. Och sen så gjorde det finns jättebra kort på dig från Bottle Flip Challenge. Varför? När Olivias pappa stod och skulle försöka sätta sista flippen. Du och... David? Ja. Ja. Står ju och verkligen bara, oh! Håller du för huvudet och grejer. Ja, men alltså, Olivias pappa gjorde ju exakt samma sak om och om igen. Liksom så här. Alltså, det var liksom, det var så exakt likadant ut för varje kast. Så det blev liksom aldrig närmare eller längre bort ifrån. Och sen så kom han lite närmare och man bara, oh! Och så gick han tillbaka till det som var längst bort ifrån. För det var bara han kvar. Alltså det var ju så här, vad heter det? Bottle flip? Stafett. Mm. Ja, så alla i laget var tvungna och sätta bottle flip. Mm. Och då vann han. Och vi vann! För vi vann ju hela leken, alla lekar. Så. Gjorde ni det? Ja. Fick ni ju reda på så här totalpoäng och sånt i slutet? Mm. Jag vet inte om jag var... Eller var jag med? Nej. Nej, jag bara kommer ihåg att vi... Jo, men det var ju du som annonsade att vi vann. Ja, men det var ju innan musikquizet. Nej, det var efter musikquizet. Var det? Ja. Oj, jag hade nog fler enheter i blodet än vad jag vet om. Talangjuicen flödade genom blodet. Ja, det gjorde det garanterat kan jag säga. Jag åkte ju dit på en tidig sängläggning. Som vanligt bara försvinner du till slut. Ja, men vet du, alltså det här är ju, jag tyckte det var skitpinsamt med Olivia, jag tyckte jag var gullig. Jag satt ju och pratade med dig och Anna. Ja, och Kim typ satt där med. Flytfisk, shoutout till Flytfisk. Han hade gått hem. Jaha, vid det här laget. För jag vet att jag sa hej då till honom i hallen. Ja, just det gjorde du. Men så satt jag och pratade med er, så var det Olivia bara, du ropade på mig och sen så gick du därifrån. Så jag ville någonting med Olivia i vår konversation liksom, att hon skulle bidra med någonting, någon kunskap eller sånt.
Jag vet vad det var. Och så blev jag, vi vet det. Ja, vi satt och pratade om Game of Thrones. Och så skulle du säga någonting att så här, Olivia, vad tycker du om det här? Så fick vi ha den konversationen utan dig. Vi visste ju inte vad du skulle säga. Så vi bara, Game of Thrones. Det var för jag blev ivägkallad av David. Att jag skulle köra bottle flip mot en av Olivias kompisar om shots. Mm. Och om man förlorar så fick man ta en shot liksom. Så jag åkte på 2 jägershots där. Mm. Och då slog det slint för mig. Det var inget bra. Det slog slint? Ja, det slog slint. Då blev jag helikopterfull. Hur är man helikopterfull? Ja, men när det snurrar, vet du. Aha. Helt ordentligt. Man lägger sig ner och det känns som man är på väg till månen liksom, i någon raket. Så blev det för mig. Och jag tyckte inte att jag hade sagt att det är klart att jag var onykter, men det hade ändå varit kontrollerat liksom. Öl bara. Mm. Och så de här 2 shotsen bara satte ju fart på allting. Jag höll ju på. Så jag gick och la mig. Mm. Jag gick och la mig. Men sen så var det så här, shit, jag tror jag kanske måste kräkas typ. Så jag hade gått och lagt mig i bara kalsonger. Och sen så gick jag ut på festen igen. Det var på midnatt. Och smög genom hallen och upp till toan där uppe. I bara kalsonger. För att hulka. Och sen så, när jag var där inne så hörde jag att folk ställde sig utanför och väntade på att jag skulle bli klar där inne. De var, shit, det var upptaget. Jaha. Så jag ringde ju Olivia. Hjälp mig! Jag var ju inlåst i kalsipper. Jag kunde inte bara gå ut i fjås liksom. Så hon fick hjälpa mig tillbaka ner i sängen och parkera en hink där bredvid. Och så somnade jag och så liksom. Jag visste inte ens om att det fanns en till toalett, men det visste andra. Nej, men jag tror inte det var tänkt att folk skulle vara på bara den våningen. Det är ju 3-våningshus, men vi var ju bara på mittenvåningen. Så vi sa ju inte så att det finns en. Men vart sov du då? På mellanplan eller källarplan? Mellanplan. Okay. Rummet precis bredvid fiskdammen där. Ja, just det. Det var en fiskdamm enligt barnkalastraditioner. Ja. Men ja, kul. Det är ju jättekul. Så du var Batman, men det var Olivia som fick vara din superhjälte och rädda dig. Precis. I mean, för att helt plötsligt så bara var du borta. För vi såg ju när du gick iväg och fick köra. Ja. Jag fick ju också köra den. Och jag tror det var nog dubbelt så många för mig. Men jag kan ju inte. Nej. Alltså, men också, det är ju så jävla äckligt. Så Anna sa det. Nu shoutout till Anna. Hon älskar ju när jag nämner henne i podden. Det är det bästa hon vet. Men sen hon var ju sur på oss. / mig. Eller oss. För att? Hon sa ju det på festen. Så hon sa, alltså det är bara Olivia det här. Men det är aldrig, säger aldrig något om mig. Jag bara, det är väl lite mitt ansvar. Ja, men jag har ju nämnt Anna i varje avsnitt hittills. Vad fan vill hon? Nej, skojar. Men ja, hon älskar när jag nämner henne. Men sen så säger jag alltid någonting fel. Så blir hon sur ändå. Så det liksom. Men hon sa så här att det var ju fel uppbyggt från början. Den här Jägershots-tävlingen med bottle flip. För att upplägget var att om du förlorar så får du dricka shots. Och du kunde då dricka 2 shots totalt. Så var du ute. Men det borde ha varit så att, och sen om du vann, då var du kvar liksom som bottle flip master. Men det borde ha varit så att om du vann så behövde du inte dricka någonting utan kunde gå därifrån. Så att den som förlorade fick vara kvar liksom. Ja, just det. Om man verkligen ville så. För att annars så var det ju så här, du kunde vinna en, men så var du tvungen att förlora andra och så var du tvungen att ta en shot. Och så fick du köra tiebreakern och så kanske du vann den. Men då hade det blivit många shots på lång tid liksom. Ja, just det. Sen så var ju Hult tydligen värsta Grand Champ Master. Då hade du redan gått och lagt dig och kanske till och med hunnit gå på toan och gått tillbaka. Men han var sjukt bra. Alltså typ första försöket, det var jag som utmanade honom och jag blev ju helt, han ägde mig totalt. Sen så stod han kvar där. Sen så utnämndes han till Bottle Flip Master, tror jag. För att det var ingen som kunde slå honom. Och då kom Olivias pappa och gav, alltså, jag kommer inte ihåg vad den hette. Typ, inte, det var typ Fire Shot, Rum Fire eller någonting heter den. Någon speciell spritdryck. Förresten, om du är under 18 år, do not drink, okej? Okay? Do not listen to this podcast. No. Du kan hoppa till den här tidpunkten. Nej, jag vet inte. Skitsamma. Men i alla fall. Brasklapp på den. Mm. Men i alla fall, då så kom Olivias pappa med en shot till Hult. Och den var,
vi frågade efteråt bara, hur stark var den där? För Hult han bara, satt. Han stod så där i typ 5 minuter och vi bara, vad fan var det där? Då var det någonting som var 68%. Oh, det är dubbelt så mycket vad det är en vanlig ren sprit. Liksom. Och ja. Bara, åh fy fan, råttgift. Men, sauren. Men sen så hörde jag att både Timmy, shoutout, och Hult, shoutout, var sist kvar på festen, ja, tror jag. Ja, Olivia berättade att det var hon. Och så var det Maja, som är Olivias lilla systers kompis, som var där. Jaha. Hon var uppe sent också. Med, och sen Timmy och Hult. Men vad var klockan då liksom? För jag försökte fråga Timmy, men han hade ingen aning. Olivia hade ju tappat sin telefon i toan på kvällen. Gjorde hon en Josef alltså? Hon gjorde en Josef. Och då hade hon, när det hände, hade hon pratat i telefon med sin kompis Sigge. Shoutout. Så mycket namn här just nu. Och det samtalet var vid 2:30. Okay. Och då gick Olivia runt och hon sa, jag gick runt och höll på att städa. Men det hon gjorde var ju ramla från bord till bord. Det var ju inte städat liksom. Hon tyckte att hon hade städat, men det var inte så städat dagen efter. Nej. Men då hade nog de alla gått i alla fall. Och Olivia höll på att städa, pratade i telefon med sin kompis Sigge och sen tappade hon telefonen i toaletten. Vid 2:30 hade Hult och Timmy gått alltså. Okej. Okay. All right. Ja, men alltså det är svårt att städa. Alltså, det är ju jobbigt när man har tagit fram, det är jättekul att man har tagit fram popcorn och chips och sådana saker. Men popcorn och chips på en fest där 30 pers, det kommer vara popcorn och chips överallt. Ja, jag gick och dammsög där dagen efter, det var rätt mycket popcorn. Men ska du förklara varför att, det här har du förklarat redan i din förra podd va, men varför det kallas att göra en Josef när man tappar mobilen i toan? Jag menar, det är ju säkert folk som inte har hört den storyn. Nej. Eller? Sant, det kanske det är. Jag kan dra den storyn, men innan jag gör det så har jag faktiskt en present till dig. En present? En present. Aha. Som jag tänkte... Vart då? Den, du har den redan. Va? Det här kommer vara lite specifikt till de som faktiskt ser vad som händer, men jag ska försöka förklara vad som sker. Jag blir nervös nu. Vad ska jag göra? Jag vill att du tittar bakom ryggstödet i din fåtölj. Vad har du gjort nu? Det är en present till Mattimum. Jaha, så om du sitter och lyssnar just nu på Spotify eller någonstans, så gå in på YouTube, pausa och hoppa till typ 17 minuter, så kommer ni få se att det är ta fram. it's an amazing t-shirt. Vad har du gjort den här? Jag måste gå fram lite till kameran. Förklara vad det är så länge. Jag har alltså då klippt ihop en liten gullig bild på mig och Matte. Det är så best friends. Podden till ära så har vi. Och jag har den faktiskt på mig också just nu. Okay, men, under min hoodie. Men då måste vi får vi göra en liten break. Kanske jag kan byta till den här så vi kan sitta båda i t-shirtarna. Så ja. Hult, klipp här. Och så är vi tillbaka. Welcome back from the quick cut. Nu så i ljudform så är ju absolut ingen skillnad skett. Men det som händer här är att vi har alltså på oss t-shirts som jag har gjort till oss. Och vi har också en mugg som inte är här inne då, utan den, men den kommer vi ha på kontoret med samma tryck. Va? Och ett klistermärke som vi får sätta på något fint ställe som jag köpte hem också till det här. Fint. Måste vi ha dem här varje gång vi poddar nu? Ja, nej. Det tycker jag inte. Men du måste ha dem på varje stream. Men fan, det är ju bra merch alltså. Ja, jättefint. Vad är det för, den där bilden, vet jag vad det är för bild. Den är också från 2015. Vad är den här bilden ifrån? Den är från när jag var hemma hos Adam, min bror. Shit, vad namn det är. Shoutout Adam. Vi har så mycket folk. Ja, men jättefin. Alltså nu får vi ju börja sälja merch här för fan. Ja, ni får väl skriva om ni vill att jag ska öppna upp den här för försäljning, för den finns inte. Ja. Men om ni vill ha den här tröjan som vi har på oss får ni säga till. Hade ni köpt synkat merch? Jag har aldrig gjort det, men ni kanske hade gjort det. Du får ju gratis. Ja, fan. Precis. Jag får. Ja. Jag tyckte det var nice. Väldigt nice. Men vad var det vi skulle gå in på innan nu det här? Nu så ska jag berätta historien om varför det var en Josef och tappade telefonen i toan. Ja, bra.
Det var, vi var på Bråvalla festival. Shout out. Jag skojar. Hulk kommer behöva lägga in massa så här. Jag hoppas att han har skitit i det. Ja, skit i det. Fast nu har han liksom lyssnat till den här punkten att jag sa förut att så här, lägg in det, och så har han gjort det på alla, och så säger vi nu gör inte det. Så måste han gå och ta bort allt. Då blir han sur. Ja, stackaren. Vi var på Bråvalla festival. Mm. Och det var mörkt. Det här var på kvällen, vi var inne på liksom festivalområdet, det var någon spelning. Det var väldigt mörkt och jag skulle gå på en bajamaja och pinka. Var det en bajamaja eller var det en sån riktig toalett? Nej, det var en blå porta potty liksom. Porta potty? Ja, men såhär, som de har liksom skyfflat in bara 20 stycken som står på rad liksom. Ja. Såna. Så en sån var det. Jag stod i kö till den här och sen så till slut så I go inside, va? Men det är ju becksvart. Jag tänker, hur fan ska jag se vart jag... Jag är ju sån. Jag sitter ju ner alltid på toalett. Jag vill inte... Same. Jag vill inte stå upp så att det skvätter överallt. Eller så här, alltså så här, ni vet, man brukar säga oj, så skönt att vara kille och stå upp. Bara, nej, men det... Jag är en sån kille som sitter ner. Mm. Oavsett vad det är jag ska göra på toaletten. Tvätta händerna, sitta ner. Men när man är på sånt här ställe så sitter man ju inte ner på en liksom bajamaja. Nej. Utan då står man upp om man bara ska pinka, om man är grabb. Tycker jag. Jag gör det. Om man är penisbärare. Så, okej, förlåt. Oh. Herregud, Josef, 2022. Så det var skitsmörkt. Så jag tog fram ficklampan på min mobiltelefon, lyste omkring och så att det fanns en så här liten hylla här inne. Där inne. Här inne. Där inne var en liten hylla. Du tappade någon toalett här inne. Så då ställde jag upp min telefon med ficklampan på där. Så det blev som en liten... Det lyste upp där inne så jag kunde se vad jag gjorde. Ställde jag mig då och började pinka ner här. Och sen så blev det som blixten slår ner där inne. Med att det blir mörkt och sen ljust igen. Då har ju min telefon vippat där jag ställde den. Och sen plums ner i liksom bajamaja. Jag tänkte säga vattnet, men det är ju inte vatten där. Mm. Utan det är ju kroppsvätskor av olika sorter. Det är tur att ficklampan är på, så jag ser ju telefonen att den lyser precis. Den träffar liksom kissytan. Och så börjar den sjunka ner långsamt och jag tar ju snabbt upp den igen. Och då sparkar upp toadörren och kastar min telefon i gräset och bara fuck! Och det står ju typ 20 pers i kön. Och de bara, vad fan händer? Vad händer där inne? Så jag springer till närmsta så här bar och bara, hur mycket papper har ni? Jag vill ha allt. Så jag fick massa papper, jag fick torka liksom min telefon så gott jag kunde, men den dog ju. Mm. Och ja, jag var tvungen att dra efter festivalen vi kom hem sen och skaffa en ny. Och det är också en lite rolig story, för Macke visste ju om det här att jag hade tappat den i pissoar eller i bajamajan och skit. Mm. Men han visste inte om att jag hade planerat att, det här får ni inte säga till någon, att jag hade planerat att ljuga för Telia. Telia så sitter och lyssnar på det här och skriver en kommentar. Så jag kom dit och bara, ja men jag tror min telefon är vattenskadad liksom. Hon bara, okej, vad var det som hände då? För man behöver fylla i en sån här olycksrapport eller whatever. Så heter det man skriver i skolan eller på arbetsplatser. Det hette inte det. Hoppas jag inte för dem. Men, Händelseförlopp. Ja, möjligtvis. Så jag bara, men jag stod och pratade i telefon när jag diskade. Så jag hade telefonen mellan axeln och öra och så gled den ner. Och jag bara, så här, skitklantigt, I know. Och Macke som hör mig ljuga om det här håller på att garva ihjäl sig. Sitter ju bredvid där. Och så bara... Ja, för han visste ju om att du inte hade tappat det i diskvatten. Ja, utan precis. Det här var ju någon annan typ av vätska, ja, du hade tappat precis. Det i. Men ja, det löste sig ju bra för mig. Jag fick en ny telefon, en nyare modell till och med. På samma avbetalning som jag redan hade på den. Ja, så det blev inget dyrare. Jag fick en ny fin telefon bara. Men det, vi har haft diskussioner om det. Det känns som att vi pratar om det här en gång i kvartalet i alla fall. Att du tappade din telefon, ja, i en bajamaja och plockade upp den. Men vi har ofta haft diskussionerna. Alltså, jag vet att jag har sagt, varför plockar du upp den? Jag hade bara låtit den vara. Men du, ja just det. Och anledningen är för att du hade en sån här plånboksfodral. Ja. Så du hade ju, det var inte bara allt din... mitt var ju där. Ja. Det var mitt körkort, mitt bankkort, mitt...
bibliotekskort. Ja, det måste man ju ha, ja, liksom. Det, allt mitt 50 spänn presentkort McDonald's får inte bara låta sjunka till botten. I fan. Alltså, men det är ju där. Du måste varit så jävla snabbtänkt ändå, för att där handlar det ju verkligen om sekunder, för att hade du väntat så här 10 sekunder till genom att så här kontemplera bara, är det värt att plocka upp den eller inte? Ja, men då inte? Hade du ju sjunkit. Då hade du, ja, då hade du kanske fått gå armbågsdjupt, ja, och hämta precis. Den. Nej, så var det. Den hann inte nudda berget av bajs som var där. För det lyckades jag se när den där landade i med ficklampan på, så lyste det ju upp där nere, så man såg ju verkligen formen på allting. Nej, jag såg ju liksom att det var så här som ett spetsigt Mount Everest av bajs liksom. Nej, och sen bara vätska lite ovanför det, så den nuddade inte där. Nej. Den flöt bara i kiss. Ja, vilken tur. Ja, men det är ändå så här. You get the best of both worlds. Jag hör på att säga. Det är inte det bästa av någonting. Nej, men jag skulle säga, om man skulle säga så här, skulle du vilja stoppa handen i kiss eller stoppa handen i kiss och bajs? Ja. Så hade man ju kanske valt kiss. Mm. Mm. Men ber om ursäkt då till alla som sitter och äter frukost just nu allt det här segmentet, eller lunch eller middag. Skriv en kommentar, när lyssnar du på det här avsnittet? Ja. Ja, nej, men det är i alla fall varför det kallas, förlåt, jag ska inte pilla på den här. Det är varför det kallas att göra en Josef. Ja, att tappa telefonen i toaletten. Men gjorde Olivia samma sak? Tyckte hon att det var mörkt och ville... Nej, hon gick ju bara och pratade i telefon. Uh-huh. Och sen plums. Jag vet inte om hon satt på toa eller om hon bara var i närheten av toan. Det är svårt då. Tyckte du det kändes som ett barnkalas då? Känner du att du hade, alltså vi ska hoppa tillbaka till det. Mm. Kände du att, alltså här var det när jag var på kalas, när jag var 8 år? Nej, alltså jag var ju inte på barnkalas när jag var liten. Men något barnkalas var du väl på? Jag vet inte om jag var där faktiskt. Jag vet inte om jag, kanske, men inget som jag kan minnas. Nej. Så jag vet inte, det här var nog mitt första barnkalas som jag vet att jag har varit på. Var du på mellanstadiedisco? Ja, sånt. Eller lågstadiedisco? Ja, det var jag nog. För det är lite samma vibe där, man tror, ja, att man... Bara, ja, men då, nu var det så här, nu var vi ju utklädda till liksom, många var ju utklädda liksom. Ja, det var nästan så att det var en maskerad eller Halloweenfest. För att alltså du och jag var utklädda till superhjältar, ja. Det var någon som var polis, ja. Någon som var sheriff. Men det var man ju också på barnkalas. Ah, ja. Ja, precis. Så liksom när man gick på mellanstadiet disco så var det så här, då vill man ju inte gå dit och vara klädd som Batman liksom. Nej. Utan då hade man ju någon så här skjorta som var skitful, byxor som var skitfula, mm. men som man tyckte var coolt då, mm. och sen liksom luggen så här rakt upp. Ja, det tog lång tid innan man fattade hur man skulle göra håret snyggt alltså. Mm. Eller i alla fall för mig. Det var liksom, ja, men alltså jag har ju inte haft tid, och du har ju haft samma frisyr nu i kanske 10 år. Inte så jättestor skillnad på hur du har klippt dig, ja, och liksom ända sen du skaffade skägg typ. Ja, precis, då har jag haft, ja, samma, har haft samma look. Jag har ju haft många olika looks även i min skäggperiod och långt innan, så jag har inte haft så här långt nog på vad så här, det här är hur jag gör mitt hår. Nej. Utan sant. Det är ju alltid olika liksom. Mm. Jag brukar tänka på det ibland. Nu kommer vi tillbaka på frisyren. Vad fint det blev när du klippte dig. Ja, tack så mycket. Eller var du klippt sist? Nej, det var jag inte. Nej, men nu är du klippt. Ja, nu är jag klippt. Ja, jättebra. Du fick ju betala fullpris ändå. Ja, alltså vilken skit det var. Fan, jag har gått till den här när jag gick dit, jag klipper mig inte så ofta. För att jag tycker att det blev du arg nu? Ja, det blev jag. Jag klipper mig inte så ofta för jag tycker att det är slöseri med pengar. Så därför så tycker jag att det är mer värt. Han som klippte mig tyckte det här var det dummaste han har hört. För jag förklarade det här för honom också. För han bara, du måste komma och klippa dig oftare. Mm. Det är jätteslitet, långt, du vet, skägget, du måste ta hand. Jag sa, men man, lyssna på mig. Jag går och klipper mig när jag tycker att mitt hår har hamnat i saret. Nu måste jag besluta mig för om jag ska spara långt eller om jag ska klippa mig. Mm. Och liksom, då är det ett vägval. Nej, a crossroads. Ett korsrad. Vägskäl, tack. Korsrad. Tar du höger i nästa korsrad här borta, sa de på uppkörningen till mig. Så då beslutar jag, ska jag spara långt nu eller ska jag klippa mig? Och då när man klipper sig vid det stadiet och sen klipper sig kort och sen sparar till när det kommer dit igen, då får man så många frisyrer för priset av en.
jag får ju den här frisyren, sen blir det mellanlångt och stylar man på ett annat sätt, sen blir det lite längre, får man den frisyren och allting för priset av en. Behöver jag klippa mig först om 6 månader, en kanske 6-7 månader. Och det tycker jag är värt. Då är det värt pengar att gå och klippa sig. Annars kan jag lika gärna spara långt eller fucking snagga mig själv gratis hemma. Jag fattar hur du tänker, men samtidigt också så är det så du måste, eller du måste, men det är bra att klippa sig ofta för att så här, man, som han sa, att det blir slitet håret. Om du klipper det yttersta så slutar det ju vara slitet. Liksom, alltså. Men jag fattar ditt argument. Ja, alltså, jag är så snål helt enkelt. Så därför var det så att när det här stället, när jag var där och klippte mig första gången, vilket var när jag började plugget, precis innan jag började plugget, vilket var 3 år sedan nu, 3,5 år sedan. Jäklar, ja. Då var jag där och klippte mig första gången. Och då hade de så här kort. Det var så här, om du stämplar den här klippningen liksom, när man har stämplat 5 gånger så får du det för halva priset. Så jag har varit där 4 gånger. Och när jag klippte mig nu i måndags då, förra veckan, så var det min 5:e gång. Jag skulle få min 5:e stämpel, halva priset, det var det jag sa. Så nu drar jag till med att de ska göra skägget och så också, liksom ansa det ordentligt, professionellt skägggjort. Och så lägger jag fram det när jag ska betala. Och han bara, det där har vi slutat med. Amelie, du vet. Så jag bara, fan, det är min 5:e. Alltså, han bara, tyvärr, sorry liksom. Bara, vad i? Kul eller? Du kunde ju ha frågat för 3 år sedan. Bara, gäller den här i 3 år eller? Ja, men alltså. Så, det blev jag irriterad. För då var det så här, jag har ju gått till just det här stället. Inte för att de är bra. Inte för att de är ju bra. De gör ju ett bra jobb. Men för att de är liksom lite billigare och då för att den här moroten med det blir snart halva priset. Och jag är ju så fucking snål så jag tyckte det där lät ju perfekt för mig. Och så blev det inte ens så som jag... Så nu har jag gått dit 5 gånger i onödan. Och då blev jag lite irriterad. Det är ju lite kul faktiskt. Men sen så är det så här, de är ju ett ganska billigt ställe. Så när Timmy frågar, men vad betalar du då? Ja, men så här 450 spänn. För hår och skägg. Det är ändå asbilligt, tycker folk. Ja, det folk. Är väldigt billigt där. Men jag tycker att det är så här onödiga pengar. Tycker jag. Jag måste inte se ut perfekt. Eller alltså, jag skulle kunna klippa själv. Ja, du kan ju det där. Du har ju gjort det där och du passar ju alla frisyrer. Alltså, jag har funderat flera gånger på bara, jag orkar inte hålla på med håret eller så. Jag skulle vilja ha liksom, skulle vilja testa att ha liksom snaggat och bara skägg. Ja. Ser hur det ser ut. Men problemet är att jag har ett enormt jävla ballonghuvud. Så det hade ju sett helt sjukt ut. Och sen också handlar det mycket om vad man har för form på huvudet för att det ska funka att ha alltså, men, snaggat. Men det vet man ju inte vad man har för form först man har snaggat sig. Jag vet ju hur jag såg ut när jag var liten. Men då gick jag ju och klippte mig. Du skulle ju bara kunna snagga dig och sen, min huvudform var inte bra för det här. Kan du ha keps på dig i en månad och sen är det långt nog för att du ska kunna... Alltså, jag tänker så här, hår växer ut. Det är, jag skulle kunna klippa vilken fucking frisyr. Jag skulle kunna köra så det ser ut som att jag har blivit halvt flintis så här. Och gå med det. Alltså, jag skulle inte bry mig, för det växer ju ut liksom. Jo, det är sant. Det är sant, men fan, jag är fast i den här frisyren nu liksom. Och jag vet inte, jag vågar fan inte alltså. Helvete. Fegis. Men ja, det är faktiskt billigt där du klippte med dig och det blir väldigt bra. Fan, jag kanske ska gå dit istället. För mig kostar det 850 spänn för att klippa mig och fixa skägget. Men du får en whisky? Nej. Du får inte det där? Nej, inte där. Nej. Det var i Göteborg om man ville. Jag gjorde aldrig det för jag gick och klippte mig på dagen och I don't drink whiskey on the day. Jag dricker faktiskt sällan whiskey överhuvudtaget. Men där kan jag sakna. Det här stället i Göteborg. Följer de fortfarande på Instagram. De heter Sharper of Sweden. Där kommer det in också så här, helt sjuka personer med alltså skägg som är liksom ner till knäna typ och fixar sina skägg. Man bara, fan, hur gör man det där? Så, men där var det liksom hela upplevelsen. Du gick in, du satte dig, de började klippa håret. Sen när de gick på skägget så var det varm handduk och de står med kniven och kör grejer. Jag höll ju på fucking dö med den där handduken. Alltså. Jag fick ju väldigt, väldigt liten förvarning för den handduken. Aha. Alltså de hade en sån handduk också. Ja. Körde de med kniv också? Eller? Ja, det gjorde de ju. När men liksom, då gav man en varm handduk när han så här, tvättade, duschade ur skägget och sen, eller duschade ur håret och sen tvättade skägget och så.
Och han hade typ precis ställt en fråga som jag svarade på. Och sen bara, kom en varm handduk här. Och bara kastade över hela ansiktet. Ja. Inte så att den låg liksom över undersidan av skägget så här. Eller, utan verkligen över hela. Ja, det kändes som att bli waterboardad. och då så kommer de liksom in i hos dem, ja, som ställer en fråga. Eller så här. Han bara, hej, så här, har du bokat? Så, här, så han lägger mig under den handduken i typ 45-60 sekunder. Och jag bara... Jag tog att ta så här, fokusera på mina och liksom försöka att inte få panik. Ja. För det kändes som att jag var död. Han bara dränkte mig under den där blöta handduken. Och så waterboardade mig när jag låg där. Och jag vågade inte riktigt så här peta upp ett hål så här för munnen. Eller så här, utan jag bara låg där och så här fokuserade på min andning så att jag inte skulle få panik. Ja. Jag höll på att dö. Ja, men alltså det där är skillnaden på ett ställe som det är lite billigare att klippa skägg i sås, ja, och någonstans där det är lite dyrare. För att på det här stället i Göteborg, då lägger de den där, men så viker de ju ner så att man kan andas genom näsan, ja, så här, så då går det ganska bra. Men jag har ju varit på ställen också när de bara slänger på den där och man bara över hela ansiktet, alltså över ögonen, jag såg ingenting. Förutom att de säger, det var fuktigt liksom. Ja. Det är inte lätt att, det är det som är waterboarding, man lägger en handduk över ansiktet, typ häller bensin i ansiktet på folk. Ja, det kan ju waterboarda med att hälla vatten också, det, ja, blir samma effekt, men don't do that. Men det kan också vara, för nu när jag varit och klippt mig på några andra ställen och man har kört skägget och de har haft en sån blöt handduk, då är det också så här, vissa använder eller har haft handdukar som har legat i blöt, och man vet ju att en blöt handduk, de luktar inte gott alltså. Så det kan också vara skillnaden. Det luktar inte så gott, men ja, tråkigt att det blir waterboardad då. Det var en upplevelse. Mm. Det var så här ett test för ifall jag någonsin blir där på riktigt, så vet jag hur jag ska hantera det. Jag har gått till crash course i waterboarding, så gå till frisören. Men det som jag kan tycka är lite läskigt då, när man gör skägget, är när de kör med den här kniven. Ja. Ibland, alltså när de har gjort det, så har jag börjat tänka, för man, om ni kollar på YouTube nu, man ligger verkligen så här, exposar hela halsen, och så har de ett rakblad, och så skär de upp så här för att det ska liksom hålla länge liksom. Ja, men de liksom skär ju av håret precis i linje med huden, ja, liksom, så de skrapar emot. Och där har jag ibland börjat tänka så här, bara, vänta nu här, tänk om jag sitter i stolen hos någon som precis ska bli någon jävla seriemördare eller någonting, som bara tar den där och bara... Så då har jag börjat bli, då har jag så här nästan fått lite panikångest och bara, oj, det här kan, all right, då kör vi. Det, men det, för det skulle ju vara så lätt liksom. Tänk om det är någon som bara slår slint, va? Nej, jag är trött på det här nu. Jag vill att den här killen ska, och så bara. Och nu kommer du tänka på det nästa gång du gör det. Ja, om jag kommer att glömma bort det nästa gång jag gör det. Här kommer vara om 4 år när jag har hittat ett nytt ställe som har det här klippkortssystemet, och så kommer de också sluta med det lagom tills det är min halva priset klippning. Det kommer bli värsta tortyren. Du kommer dit, de waterboardar dig, och sen så kör de halsen med rakbladet, och sen får du inte använda ditt klippkort. Det är det värsta. Du kan ta waterboarding, du kan ta ett sår i halsen, men fan om de inte har klippkort alltså. Jag känner mig som fucking farbror Joakim. Du har as mycket pengar, men du är snål. Ja, eller, ja, okay, då gör jag ju. Jag är inte jättetätt. Men Kalle Anka känns, det har alltid sett som en stor del av din personlighet, men nu läser du inte så mycket Kalle Anka längre, känns det som. Nej, jag köpte faktiskt 2 pockets när jag var och handlade någon gång. Jag bara, fan, jag har ju inga tidningar hemma eller någonting. Det har ju varit min grej att ha Kalle Anka. När jag bodde hemma hos mamma och pappa. Lite grann bodde jag där. Så liksom, det var ju alltid, vi hade ju alltid prenumeration på Kalle Anka tidningar, och det låg liksom en hög Kalle Anka tidningar i köket, och man hade alltid som man läser mot frukost och lunch och middag. Det är verkligen min bild av dig och typ dina bröder. Att ni sitter och äter frukost, typ en hel sån här rostmacka, limpa. Och så bara sitter, och så är det mjölk med Kellogg's Frosties eller vad det är. Och så bara äter det, och sen sitter du och läser Kalle Anka liksom. Men jag köpte också Kalle Anka för inte så länge sedan. När vi var i Varberg, jag och Anna, efter att vi hade gift oss, så var vi på västkusten. Och så skulle vi ligga en dag på stranden och så här,
Anna hade någon bok jag hade glömt ta med mig. Och så var vi handla innan. Jag bara, men fan, jag köper en Kalla Anka-tidning. Där kan jag ju hålla mig road med ett tag. Så gick det 10 minuter, så var den slut. Fan, de är inte svårlästa de där. Nej, de är ju inte det. Och sen, alltså, har du läst de här skämtsidorna i Kalla Anka på senaste? Nej, inte på senaste. Det är så jävla dåliga skämt. Jag blir fan förbannad. Och sen så kommer du ihåg Musses deckargåta. Ja, just det. Det är ju kul. Men ibland så är de bara så orimligt jävla svåra. Det är så här, bara, och så bara, fan, jag fattar inte den här, så läser man lösningen. Oh, kolla på ruta 3 i bakgrunden där det typ inte är målat, som man ser vad det är. Men där är det en gubbe som står och säger, hej, det var jag som gjorde det. Ja. Liksom, och man bara, jaha, okej. Okay. Jävligt kul. Men, nej, det var... Det känns verkligen som det var... bilden som alla ni kompisar hade, typ när ni var hemma hos oss liksom. Jag vet inte hur ofta vi sov över hos varandra, men det var ju alltid som man har haft någon hemma. Jag vet att Kim mycket liksom. När man käkade frukost och så var det ju så att jag satt ju och läste Kalle Anka. Det var inte så att jag gillade att sitta och prata vid frukost och sånt när man åt, utan vi läste ju Kalle Anka-tidningar eller så bara höll vi käften liksom. Så jag vet att Kim, han gick ju alltid och hämtade typ så här 4 tidningar så han kunde läsa bara de vitsarna liksom. Ja, okay. För att han brydde sig inte om att läsa Kalle Anka stories liksom, som vi gjorde. Vi plöjde ju ner en jävla tidning till frukost liksom. Ja. Jag vet inte ifall du minns det också, om du har varit sovit hos mig någon gång. Så här, alltså, av alla oss så är den, alltså alla oss i kompisgänget, så är det ju dig jag har sovit hos flest gånger, och det tror jag nog är sant för de flesta. Det är också för vi var väldigt mycket hos dig, och det var jävligt långt från mig till dig. Ja, så det var skönt att bara sova där. Jag tror jag aldrig sovit över hos Kim, förutom när vi lanat hos Kim. Liksom. Mark har bara sovit över oss 2 gånger, vet jag. Men det, alltså, det är flera gånger man har suttit där och ätit frukost. Och... Jo, men det är mycket. Jag har sovit hos dig mycket också, tror jag. Mest så. Det är typ dig och Kim jag har sovit mest hos. Det var nog också, jag tror inte du sov så mycket hos mig förrän jag flyttade ut till Gillestugan där, klubbhuset. Jag vet ju några gånger att jag sovit hos dig när du hade ditt pojkrum precis i hallen där. Och där har vi ett legendariskt tillfälle i vår vänskap när du hade den här laserklockan som visade temperaturen. Som lyste upp i taket. Det var som en projektor liksom, eller så här, man såg tiden i taket. Ja, och temperaturen. Ja, och temperaturen, just det. Varför skulle man hålla koll på temperaturen i sitt rum egentligen? Men ja. Och det lyste upp i taket, vet du, och jag sov på madrass på golvet. Ja. Och så var det typ så här, säg att det var 22 grader där inne eller 23 eller någonting. Och så la jag av en riktig bakisprutt liksom. En bakisprutt, vi var ju för små för det då, men... Men en pruttis liksom. En pruttis! och temperaturen steg med 1 grad. Ja. Det var jätteroligt, minns jag. Ja, det var fan, vi skrattade då. Det var också, jag vet exakt vilken, eller inte exakt vilken dag det var, men jag vet exakt vilket tillfälle det var. För att det var att du sov hos oss för att vi skulle åka till Turkiet dagen efter. Var det där? Ja, det var när vi åkte på semester tillsammans. Det är Turkiet-resan. Har vi där har vi lite roligt ifrån, tror jag. Kommer du ihåg något? Jag kommer ihåg att vi drack diesel. Vi hade inte fyllt 18 än, men de var ändå schyssta nog för att ge oss, låta oss köpa öl. Är det inte annan åldersgräns i Turkiet? Jag vet inte. Jag vet bara att vi var 17 och väldigt nära 18 typ. Prata om det så ska jag se om jag kan hitta. Han i baren introducerade oss till diesel. Just det. Och det är alltså öl med Coca-Cola i. Och det kommer jag ihåg att vi fick ju skit för det. För vi drack, när vi kom hem från Turkiet och festade med våra egna kompisar, så drack vi diesel. Och typ folk bara, ni är ju dumma i huvudet. Men det tyckte vi var gott ett tag. Nu när man tänker tillbaka på det så är det ju inte så jättegott. Faktiskt. Men där drack vi diesel. Och du, vet jag, har en film på dig och han som jobbar i baren, eller någon som jobbar där, när du lär honom säga, jag har bajsat. Ja, det är ju så jävla sjukt egentligen. Alltså, du sa att det betydde någonting annat. Och han, alltså, det var ju inte så här att det var bara, det var ett dumt, tråkigt prank, och det är ju inte så att jag är den första svensken som har varit på det hotellet liksom. Nej. Så han är säker, han förstår ju säkert vad det betydde. Och så jag bara, jag har bajsat, kan du säga det? Och han bara, jag har bajsat. Och jag bara, nice! Det betyder... Jag sa det, jag sa.
jag kommer inte ihåg vad jag sa, men jag sa att det betydde någonting annat. Jättedumt. Men jag var också 17 år gammal. Vi skulle precis fylla 18 det året. Ja. Så det året. Ja, det. Det lät som att du sa vi skulle fylla 18 det året. Ja, men vi skulle fylla 18. Ja, men det lät som att det var så här som att som om det var ett speciellt år för att vi skulle fylla år. Sen så fattade jag att det var ett speciellt år för att vi skulle fylla 18, men jag sa vi skulle fylla år det året, kom ihåg. Inte nästa år efter det, men det året skulle vi fylla år. Sjöng inte vi karaoke där? Jo, det gjorde vi. Hitta inte rätt ton. Nej, det gjorde vi inte. Vi skulle köra, inget bra. Skulle köra Guy Love från Scrubs. Ja. Mm. Jag försökte hitta, men jag hittade inte faktiskt. Så. Tror du vi skulle komma ihåg den? Om vi bara skulle sätta oss och köra Guy Love karaoke liksom. Utan text, om vi skulle sätta oss och köra den. Jag vet ju hur den börjar. Hur börjar den då? Let's face the fact. Ja, sant. But you and me. Love and special. Okej, vi kan inte sjunga den nu. Nej. Det var i alla fall, det lät inte bra. Nej. Och ja. Men vad gjorde vi mer i Turkiet? Vi blev utskällda för att vi gick på gräset. Någon gång. Ja, just det, för de vill ha fint. Ja, men det var ju någon random gubbe. Vi var ute och såg något ställe i Turkiet. Mm. Sightseeing. Eller så var det när vi hade åkt den där båten kanske. Just det, vi åkte båt. Och så var vi på väg tillbaka någonstans. Och typ du eller jag genade över gräset bara. En liten gräsplätt, alltså typ så här bara 3-4 meter. Ja. Istället för att gå på asfalten runt och sen genade vi över gräset. Och då kom det någon turkisk gubbe. Mm. Och så här först och sen så bara oh sorry what liksom så här. Mm. Bara, do you do that at your home? Do you do that at home? Ja. No respect. Just det, det är ju fan skit förbannad liksom verkligen. Och faktiskt fortfarande så går jag inte på gräs när jag ska gena. Alltså bara för att du blev så ärrad. Nej, inte ärrad tror jag, utan jag tror jag bara tänkte efter så här bara att ja, men vad fan, ja, kan inte gräs vara gräs liksom? Ja, när man sant. Ser sig gångar som har blivit i gräs liksom, när man säger här har de trottoar och sen genväg, alltså bara så här, rent diagonalt över, så har det blivit en så här brun stig. Och när jag ser den nu, jag vet inte om det har med det här att göra, men eller så här, ja vad synd. Mm. Så jag för det kanske jag försöker att gå runt i de flesta fall och inte så här. Det är skillnad på att spara 20 meter och spara 5 meter. Liksom. Mm. Så om det bara är en liten väg så brukar jag oftast försöka gå runt gräset och inte gena över gräset. Jo, men då, när det är de tillfällen när det är 20 meter, då tycker jag att man kan som ägare av den marken se att okej, här är en stig. Vi kanske kan göra någonting där folk faktiskt kan gå där, eftersom folk ändå går där. Men det har fan glömt bort att det var någon som skällde på oss då. Jag kommer ihåg att jag var riktigt dålig på att... Vad heter det? Jag tappade ordet precis. När det är någonting som kostar någonting och så vill du att det ska kosta mindre, så då prutar man ja. Det var, vi åkte till någon turkisk marknad, kommer jag ihåg, och gick runt där. Och så hade jag typ, jag tror jag hade 500 kronor, alltså svenska kronor fast i turkisk valör. Jag vet inte vad det är. Lira? Ja, lira är det va? Ja, kanske. Ja. Det låter bekant. Mm. Eller är det där de har i Portugal? De uppfann brännboll i Turkiet. Vet jag. Då fick man en lira. Lira heter det, ja. Som jag sa i början på den, vi säger skämt här, men de är inte bra. Nej. Det roligaste är när man säger skämt och ingen skrattar. Då tycker jag att det är kul. Mm. Men i alla fall då hade det, det måste jag säga, inflika här. Det är ju det absolut värsta. När man sitter ett gäng... Det har hänt i vårt gäng liksom, speciellt när jag säger så. Och så här, folk sitter och drar skämt och folk skrattar gång på gång åt det nya skämt som dras. Mm. Och så säger någon ett skämt som bara dödar det där. Och det brukar vara jag. Ja, jag har också varit offer för det. Alltså, det är hemskt där. Ja, det är... Men vi är också bäst på, alltså inte för att liksom toot our own horn här, men vi är jävligt bra på att starta ett skämt och sen hålla igång det i en kvart med att folk bygger på det om igen. Och det är så jävla roligt. Till slut så kommer man liksom till det. Hade, oavsett vem som hade sagt någonting då, så är det så här, ja nu var det inte så roligt längre. Man bara, ibland så råkar man vara den som drar det där skämtet som inte riktigt slog bättre än det tidigare. Ja. Och då för det handlar ju om att du måste toppa den som sa någonting innan. Ja, och som du säger, vi brukar kunna göra det rätt så bra, rätt så länge liksom. Mm. Men ja, till slut så når det sin spets. Ja. I alla fall när vi var på den turkiska marknaden och jag hade 500 kronor att spendera, så
kom ihåg att vi kom fram till typ någon som sålde parfymer. Och då sa han typ så här att det skulle kosta 700 kronor. Jag vet inte hur mycket det är i lira, därför jag säger det i svenska kronor. Och jag bara, ah, men jag har inte så mycket. Och han bara, ah, men hur mycket har du då? Alltså jag har 500 kronor. Ja, ah, men då tar jag de där och så får du den här. Och jag vågade inte säga emot. Så fick jag den här 1 million parfymen som alla hatar. Liksom. Den luktar ju inte lä. Använder den aldrig. Den, nej. Usch. För 500 spänn. Ja. Jag köpte ju en så här, pipa i elfenbenet. Den, vart har du den? Kvar? Den är hemma. Ja. Den står i repan ett tag, va? Ja, den står i fönstret där. Eller på hyllan, bland alla blåa flaskor. Guntrum. Har ni druckit den? Ja, jag korkade upp den en gång, tror jag, när Hult var hemma hos oss. Ja. Då satt han kvar sent. Och jag och Olivia, så här, det var så här kväll när man inte har något stopp. Man, så här, bara, man vill bara fortsätta ha kul, och så har man gått över en gräns där man så här, inte tänker sig, nu borde vi sluta pimpla öl, och så tar ölen slut. Och öppnade skåpet och bara, Mattes Guntrum jag fick, det måste vi dricka, vad roligt. Så jag drack lite grann. Jag vet inte om den är slut eller inte. Men det... Nej, för det var ju en period där... mer alkoholstories, men det här är ju lite roligt. Ja, det blir ju alkoholavsnittet här. Det är ju... Det här tror jag talar mycket till min logik. Hur jag tänkte, jag har inte varit så smart alltid. Så du har ju stories om det här och typ Pringles. Ja. Som är så här... Ja. Men vi vill också bara... återigen understryka här att om man ska inte dricka alkohol om man inte är 18 år gammal. Med det sagt, vi var definitivt 18 plus när det här hände. Men i alla fall, vi spelade i band, och när man spelar i band då är det väldigt lätt hänt att det blir fester och såna grejer. Det är lite halva grejen av att ha ett band. Mm. Man ska dricka öl och spela musik liksom. Mm. Men då i alla fall, så med temat på att du tycker att du själv är snål, så faller ju det ganska bra in i det här. Ja. För att du vill ju hitta bästa APK, alkohol per krona. Ja. Och då hittade du vinet Guntrum. Vitt vin i en blå glasflaska som var typ 9-11%, vad var den? Ja, någonting sånt. Ja. Och kostade typ 59 kronor. 59 kronor, och då tänkte, fett, jag köper den här och dricker den. En fest. Och då så drack du första festen, en sån flaska. Och jag tror det var en halv första en festen. En halv kanske det var. Och det räckte. Och blev perfekt liksom. Lagom, onykter. Ja. Ja, det är kul. Nästa fest. Drack jag andra halvan. Andra halvan. Och inte riktigt nådde dit, va? För det finns ju någonting som heter alkoholtolerans. Man tål ju mer och mer ju mer man dricker. Så en ond cirkel. Men jag tror det slutade på att du drack typ 3 flaskor Guntrum på en kväll, och då helt plötsligt blir det inte så billigt längre. Nej, det blev ju skitdyrt. Alltså så här, för liksom så här, jag tyckte, ja, men en halv flaska och den kostar 59 spänn. Asbra liksom. Och så nästa fest så drack jag andra halvan av flaskan och bara, fan, det hände ju ingenting. Mm. Så då nästa fest så drack jag en hel flaska. Först efter det gick det åt 1,5 och sen 2. Och sen 2,5 och så bara, vad fan, jag tror, ja, som du säger, jag tror det var så här, när jag landade på att det var krävdes 3 flaskor, då var det så här, det här är inte bra längre. Nej. Det här var inte planen. Och sen också klassisk, du spara på alla flaskor, sätta upp dem bakom ditt trumset liksom på hyllan, så till slut var det ju en hylla fylld med de här Guntrumflaskorna. För att det är en sak som du... Alltså du var ju en sån där jävla konstig unge som sparade på typ... Alltså Pringlesrör. Vilket är dubbelt dumt, eftersom att du kan inte äta Pringles eftersom att du är glutenintolerant. Och Pringles är typ de enda chipsen som har gluten i sig. Och din plan var ju att... Du bara, jag är så trött på att vara lite spinkig, så jag tänker att... Jag ska börja träna, men först ska jag liksom få lite fett på kroppen först. Så jag ska äta asmycket Pringles. Dricka ett Pringlesrör om dagen. Men då gick det ju bakåt att köpa att det är gluten i. Så tar ju inte upp någonting från det. Åh. Ja, det var jättekul. Var det när vi skulle börja gymma? Ja, jag tror det. För det var ju min enda gymperiod i livet, var ju med dig. Alltså det gympasset jag kommer ihåg mest av alla, för det var så jävla roligt. Ja, vi hade faktiskt väldigt kul när vi gymmade, det var skitkul. Så käkade vi tonfisk i omklädningsrummet. Och så kommer den största killen på gymmet in och bara slänger upp dörren och bara, vad fan är det som luktar? Vem är det som äter tonfisk? Och du och jag sitter där och bara, jag tror en kille som gick. Liksom.
Ligger en sån där tom tonfiskburk i. Det var jättekul. Vi bastade, käkade tonfisk, gick in och gymma. Och jag hade ju ingen struktur. Jag gjorde bara det som du sa. Du gjorde så här, nu är det rygg, nu är det armar, ja. Nu är det magen, nu är det ben. Och du hade ju ett system så här. Vi cyklar innan och så här, värmer upp och sen kör vi, lyfter vikter och sen... Ja, det var ju, jag tyckte det var skitkul. Alltså, jag har fortfarande minnet av när vi körde de här hantlarna på typ 10 kilo. Kör man något som inte orkar mer. Och precis som man inte orkar mer så sa oh, bra, bra sätt liksom. Så gav man 1 kilos hantlarna. Och så skulle man försöka lyfta dem när man var så trött. Alltså, det såg ju så jävla roligt ut. Mm, när man typ inte orkade lyfta 1 kilo så här. Man så här skakade liksom. Och då är det så svårt med, för att då börjar man ju skratta åt den som sitter och försöker, och det vill man ju inte, för då börjar den skratta och orka liksom inte. Och sen så tänker man på det här, hur roligt det ser ut när man kör med 1 kilo, när man ska börja köra på 10 kilo, så börjar man med dem liksom. Det var jätteroligt alltså. Ifall ni är så här att ni går med en polare och gymmar, så måste ni faktiskt pröva det. Det var skitroligt. Lyft hantlar på typ, ja, hur mycket ni orkar, 10 kilo körde ju vi tror jag. Eller jag i alla fall. Ja, du kanske körde 8-10 reps av det liksom. Ja. Och sen precis när man inte orkar mer så byter ni till 1 kilos hantlar och försöker lyfta upp det. Det är jätteroligt. Ja, det var faktiskt väldigt, väldigt kul. Mm. Men så gick vi aldrig på gymmet mer efter det. Nej, du gymmar väl lite grann fortfarande. Ja, nu har jag verkligen varit out of it. Det var, alltså i början av året nu så var jag var 3 gånger ungefär i veckan, och sen så var det typ, jag höll det ett tag, men sen typ så fort jag blir sjuk så blir jag ju asnervös. Alltså så fort jag blir förkyld då gör jag ingenting, för att jag har en history av att fått hjärtmuskelinflammation 2 gånger. En gång 2012. Då sa läkarna, det här är bara otur. Det var att du var förkyld, du hade något virus i kroppen och du aktiverade dig själv för mycket. Vi hade typ varit och badat, ja. Hoppat och simmat och så. Visst, så här, det är inte bra att göra det när man är förkyld, men jag hade liksom varit förkyld. Alltså, jag hade varit sjuk, och sen så här, veckan efter så är man ju fortfarande förkyld. Ja. Så det var den veckan efter. Och det kändes som en hjärtinfarkt. Jag fick åka in, de bara, du har hjärtmuskelinflammation. Sen så var det följt av att jag var tvungen att ha typ 6-8 veckor av att jag inte fick få förhöjd puls. Och så sa de så här, men du hade bara otur, det kan hända för vem som helst. Du har inte större chans än någon annan att få det här igen. Spola fram 3 år och jag får hjärtmuskelinflammation igen på grund av att jag var förkyld och att jag aktiverade mig då. Så varje gång jag är förkyld nu så är det så här, okej. Jag vill inte riskera någonting här, för att fan, det kanske går illa den här gången. Jag vet inte. Det är skitläskigt. Vi är inga kids längre. Vi är gamla gubbar nu. Nu om man liksom snubblar så kan man ju bryta lårbenshalsen för fan. Ja, verkligen. Nej, men det är faktiskt bland det läskigaste jag har varit med om. Var det första gången? Ja, det måste ha varit första gången tror jag. För att då var jag så här 2012, hur gamla var vi då? 16, 15... 16. Ja, men, 17 då? Vi skulle fylla 17 tror jag. Eller så har jag precis fyllt 17 eller något. Jag vet inte, men i alla fall då var det så här att jag var precis på gränsen att jag räknas som ett barn i sjukhusvärlden eller så. Så då var jag först på barnavdelningen, vilket var fett nice, för där kunde man ju liksom få in ett PlayStation och spela eller någonting. Så första kvällen var jag där, men sen så under natten när jag skulle sova, då var det som att det kom en så här andra spike i hjärtmuskelinflammationen. Så gick upp till typ 40 graders feber, kallsvettade, svimmade till och från, så här blackout. Läkarna kommer in, lägger mig på någon så här sjukhussäng och tar ner mig till hjärtintensiven liksom. Och då kom jag ihåg att då var jag rädd, för att då, alltså, hjärtat slog i 320 och jag har aldrig kallsvettats på det sättet förut. Aldrig liksom svimmat till och från. Då var det en liten stund, jag trodde nu kanske det inte går bra här. Och stackars min mamma som var där och bara såg att jag mådde dåligt, och hon vågade typ inte, alltså hon var ju där med mig hela tiden och vågade inte somna, för hon var tvungen att lyssna att jag andades och sådär. Mamma, hemskt, jag ville inte låta henne gå igenom det, och sen så fick hon göra det en gång till 3 år senare. Inget roligt. Nej. Det
föräldrar jag tycker mest synd om. Så här, för även när jag var inne på sjukan med min höft liksom. Mm. Och det, jag kommer inte ihåg exakt vad det var som sades, men det var ju liksom så här, det hade ju gått så långt med min, det hette, på den tiden hette det epifysiolys. Och det är? Höftkulan växer fel, alltså snett liksom. Var det någonting som du hade från att du föddes? Eller var det någonting nej, som utvecklades av att du skadade dig? Ja, det kan ju vara det. Alltså, jag har ju en teori att det här har att göra med att när jag var liten så var jag så här, jag fick inte ont av grejer. Jag tyckte det var coolt. Alltså, lite jackass vibes. Ja, precis. Jag var ju på fritids en gång i mitt liksom, barnliv. Så. Mm. För jag var alltid hemma med morsan, så jag gick ju inte på förskola eller liksom så här, utan jag började typ skolan när sexårs började. Mm. Innan dess hade jag varit hemma för det mesta, och det var någon gång som jag var på fritids efter skolan, vilket jag inte brukade vara för jag var alltid hemma. Men jag var där en gång och då tyckte jag det var askul, eller jag tyckte det var cool, för jag kunde ställa mig på en så här hög stol och hoppa upp, nudda taket och sen landa på knäna. Liksom. Och jag fick inte ont av det. Jag tyckte det var, alla andra kids så bara, oh shit, gör det där igen. Och jag bara, wow, det är så här uppmärksamhet liksom. Rakt ner i betonggolvet, ja, liksom. Ja, men det var ju så här heltäckningsmatta liksom, ja, så det ändå var ju rätt så mjukt, men alltså jag var så tålig på det sättet, men jag tror att det kanske har att göra med att jag liksom 10 år senare har en höftkula som inte riktigt sitter där den ska. Var det att den liksom skavde emot då? Nej, alltså den ska ju vara på ett visst sätt så att foten pekar framåt så att säga. Ja. Min började hamna snett utåt liksom. Ja. Inte riktigt i sin... Det finns ju ett plats där den ska sitta liksom. Ja. Så den blev ju sned, så mitt ben började peka liksom till vänster. Mm. Och så skulle skolsköterskan skicka remiss om det här och röntgen. Så hade ju hon glömt göra det. Mm. Så morsan fick ju påminna och bara, oj shit, det har vi glömt. Och då när de fick in det här röntgen, eller när jag kom in och gjorde röntgen, så de tittar på det här, de bara, ja, vi behöver ta in dig typ nu, för att det här har gått så långt så att det är typ så här, det kanske inte går att lösa liksom. Nej. Och jag som var så lite ung, dum i huvudet, det är jag fortfarande, inte ung men jag är dum i huvudet fortfarande. Jag tänkte så här, ja, alltså, shit, om jag så här, blir av med benet och åker rullstol, då kommer jag vara rullstolskillen liksom. Mm. Alltså jag har ju väldigt så här nonchalant approach till sådana där grejer, så här, ja. Whatever, så, och det har jag fortfarande liksom. Men morsan här i panik, alltså. Hon var tvungen att ringa in en dansk över natt som skulle kunna göra den operationen på mig, för att ingen svensk doktor som fanns tillgänglig kunde göra det. Eller jag var typ den första, bland de första i Sverige. Liksom. Tekniken fanns inte riktigt med det här. Som på den tiden hette epifysiolys. Nu heter det typ höftfysiolys eller något sånt. De har bytt namn på det. Så då fick jag göra det. Kom en dansk in. Jag ska på även knugga. Min bröd. Ja, precis. Så det var lite roligt. Så då blev vi nedsövd och så här, ett stort R på höften. Och jag var ju helt lugn hela tiden. Jag tyckte det var lite coolt och lite roligt och så. Jag spelade Need for Speed på sjukhuset, kommer jag ihåg. Underground 2. Men morsan, vet jag, var så här jättenervös och rädd. Och tänk om man blir av med benet och liksom så här. Och jag tyckte det var whatever. Så det, jag tycker ju mer synd om morsan där också liksom. Ja. Men vad gjorde de i operationen? Alltså bytte de höftkulan eller flyttade de bara den rätt? Liksom? De flyttade den rätt. Så de öppnade upp rätt så stort och sen så tror jag de liksom drar benet nästan 90 grader ut. Ew. Och sen petar den rätt och sen 2 stycken titanskruvar in så här långa. Liksom, så att den ska hålla sig på rätt plats. Så den ska sitta där. Ja. Känner du av det nu någonting? Alltså, kan du känna att du har mer ont i den? Men det var typ någon gång när du spelade discgolf som du hade vridit till på något sätt. Ja, men var då, det där det gjorde ont då? Nej, då är det ju andra höften. Alltså du behöver ha titanskruvar där med kanske? Ja, det är ju det som är risken. Det är typ, i den höften som är opererad, den ska ju vara nästan bättre än vad den var innan. Så känns, jag har inte riktigt rörlighet i det här benet som jag har i. Jag är inte så vig längre som jag brukade vara. Typ som det, men alltså, jag var ju ändå straight hockey målis liksom. Jag kunde ändå göra så här, var rätt så vig, kom ner bra och så. Men jag kan inte göra det med det här benet längre som är opererat. Nej. Men höften säger de ska ändå vara mer stabil. Men jag måste vara försiktig med andra höften. För att det finns risk att det blir där istället. Så om jag känner någonting i den höften, då måste jag ta det lugnt liksom. Okay. Och där har jag känt när jag gjort så här discgolf, något kast och man känner så här, osch, nu ryckte till höften. För det är väldigt, när du kör discgolf, att du svänger rätt mycket med hela kroppen. Och ja, det blir liksom en snap-effekt av det. För att det ska få iväg disken. Jo, så där måste jag känna efter lite extra. Jaha, nu hamnade vi alltså, det är lite så här sjukhushistorier. Fan, det finns mer historier än vad jag trodde. Ja, det här kommer lösa. Vi har nog mycket som vi sitter på. Jag trodde ju att efter avsnitt 0 och 1 att det skulle vara
Ha, slut. Slut det. Nu finns det ingenting, men vi kanske löser det här ändå. Och vill ni vara med på när vi löser det här, så glöm då inte att prenumerera på Synkat på YouTube. Följ på Spotify eller vart du än har dina podcasts. För att det här var Synkat podcast. Jag heter Martin Bum på alla sociala medier och överallt. Jag heter Neo Gloten på nästan alla sociala medier. Jag heter Gloten on Twitch på TikTok fortfarande. Ja, jävligt förvirrande. Men tack så mycket för att ni lyssnar på podcasten. Vi hörs igen nästa vecka på torsdag 06.30 i ljudform och videoform. På YouTube finns det videoform om du vill se där. Tack så mycket för att ni har kollat och lyssnat. Men nu har vi i alla fall... Synkat! Nej, vi kommer inte... Okej, hej då! Bye bye! Hej då! Nej, hej då! Tack, tack!